22.30 är klockan. Och ja. Vi är inte fullt så fnittriga som man skulle önska. Nej, men vi kommer nu dit, tror inte det? Det tror du, ja. Det är en lång natt. Inga paraplydrinkar på plats? Nej, men du, jag skyller på Måns. Måns? Du kan inte skylla på den som inte är här. Okej, Janne. Ja. Vad Janne? Du, Pernilla, hur känns det? Vad du har blivit? Men du, det är liksom atmosfären här på Hasseludden, det liksom rinner av. Jag tror att det är för lite kvinnlig färgring. Det är därför liksom man automatiskt går in i den här metamorfosen när skägget kommer. Var det någon som förstod det? Det var inte meningen. Nej. Vi har ett fantastiskt gäng här nu. Ska vi gå till vidbild och börja längst bort och hälsa Annika Lidne, välkommen hit. Tackar, tackar. Twingly Martin Källström. Tack så mycket. Du passar alltid på att göra lite reklam för moderskeppet. Ja, det kan hända. Ja. Och Chompa. Tack. Du fick sitta på puffen. Ja, men är man yngst liksom så hamnar man här. Ja. Vi har kallat er för det seniora gänget. Hur känns det, Martin? Ja, det känns helt rätt. Det är ju vi. Nej, jag vet, jag tycker att det finns jättebra folk här. Och det finns verkligen seniora kampare också som kund och funded by me och sådär. Men ni får börja berätta lite grann vad ni gör för någonting här nu idag, Annika. Vi har ju sett ett problem i att startupbolagen har ju inte de muskler när det gäller, alltså pengamässigt när det gäller att konkurrera med om arbetskraften idag. Så att startupjobb.se är ett sätt, en matchmaking-tjänst kan man säga, mellan startups och människor som vill jobba i startups. För det är ju väldigt speciellt att jobba i en startup. Man behöver kanske en annan typ av människor än de som är sugna att jobba på ett större företag, ett mer tryggt företag, men där man inte kan påverka. Och för ungdomar så betyder det också att du kan i princip gå från universitetet till att bli CTO över en natt. Medan sitt vanligt bolag, det kanske tar 10-15 år innan du når så långt. Bra meriter på CV:et. Du kan komma väldigt, väldigt långt på en kort tid. Det är hög hastighet och väldigt roligt. Men sen också då för oss dinosaurier så är det ju många som faktiskt bara undrar över meningen med livet. Och vill jag verkligen vara på det där corporate jobbet som kanske är jättevälbetalt. Men hur kul är det? Så startupjobb är också en möjlighet dels för folk att kanske byta karriär lite grann, men också kunna bidra med sin erfarenhet och sina kontakter till unga bolag och bli mentorer, gå in och kanske ta hand om sälj eller utveckling och få ge dem en skjuts. Mm. Du ska snart få berätta hur bra det har gått för er med införsäljningen, men Martin, hur kom ni på att ni skulle göra det här tillsammans? Vi snackade lite löst, eller jag snackade lite löst på SSVC med lite olika människor om det här. Och sen så lade jag ut en enkät och fick ett överväldigande svar på med nästan 200 personer som tyckte att det var en väldigt, väldigt bra idé. Så då satte vi upp, ur det gänget satte vi upp en Facebookgrupp för alla som ville vara med och starta. Och ur den Facebookgruppen så, de som kunde hänga på till 24 Business Camp är de som sitter här idag. Och det blir verkligen, verkligen en toppen team liksom, och vi har jävligt kul. Det är väldigt, väldigt roligt att ha så bra människor. Ja, ni känns ju verkligen som ett tight team. Liksom. Så i synnerhet som vi har en stackare. Björn, kan du visa den stackars utvecklaren som sitter där borta? Han som inte är så senior och som inte fick vara med i soffan. Titta! Alltså, är det så här man behandlar folk, Martin? Alltså, vi kan inte... Ja, vi kan inte lämna skutan helt hållet, utan någon måste ju hålla lampan lysande. Mm. Men Rasmus är verkligen en riktigt, riktigt bra kille. Vi fick ett avhopp ganska sent inpå nu. Och han tog chansen att hoppa på projektet med väldigt, väldigt kort varsel. Och det är respekt bara det, men sen har han levererat hela vägen, så att han är en riktigt bra kille. Jag säger inte vad han heter efternamn, för att då kommer folk plocka upp honom innan jag gör det. Just det, startupjobb, ja. Som man ska hjälpa folk. Precis, ja, just det. Han hittar honom på startupjobb sen. Men Chompa, det är väl du som har hållit ihop bygget lite grann och sådär också. Hur har tekniken gått till? Vad är det ni gör rent praktiskt? Rent praktiskt, så Martin håller i tekniken. Är så? Han är pappa. Ja, och jag håller... du som håller i tekniken? Nej, jag håller i säljet idag. Jaha, det trodde jag var Annika som gjorde. Nej, jag frontenkodar. Ja, men
det är klart, varför inte liksom stoppa alla rollerna i en hatt och bara dra? Det är så du brukar göra på Dallas också. Ja, men självklart. Mm. Det är roligast så. Hur ska man annars palla? Intressant. Men hur har det gått? Berätta. Det har gått bra. Vi har signat 14 betalande kunder so far på de timmarna som har gått. Och det är rätt schyssta varumärken. Ska du nämna några? Vi kan nämna iSettle, Wrap, vi har Stardoll, Twingly, vi har Scribe, Duego, Mojang, vad har vi mer? Ja, du. Sailing Stone, Mobenga. Det är tungt, mycket tungt. Och sen har vi några andra fina namn på ingång. Kanske vill spara dig till någon biten eller? Ja, Reptel såklart, Hjalmar. Ja. Mm. Så att det är några riktigt bra namn. We stream you. Mm. Vad sa du? 14 kunder signade? 14 signade och några på väg in. Vi hade ett mål tidigare då om att sätta 20 innan pitchemon. Ja. Men vi får nog höja dig till 30-40 kanske. Oj, oj, oj. är det ett utslag av att man är veteran och senior, att man sätter höga mål och att man så lyckas leverera på dem också? Nej, men till att börja med så har vi en bra produkt. Eller en bra tjänst. Det är ingen tvekan om att det finns ett behov. Men sen så självklart, vi har ju några års erfarenhet. Och man har ju gått på ett gäng miner. Och kanske har lite lättare i kommunikationen och sånt. Så att det spelar nog absolut in. Men det är tjänsten som är drivande. Men också skulle jag vilja säga att vi har ju byggt upp tillsammans ett kontaktnät som gör att några, alltså ett par, vi kan mejla och seniora personer kan fatta beslut direkt. För det är de som äger bolagen. Jag såg ett av dina listmejl som gick ut. Jag förstår ju att det smäller till. Ska du och Dallas signa? Du satt ju och pratade innan om att ni skulle rekrytera. Man vet inte. Nej. Kanske. Inte innan årsskiftet. Okej. Okay. Om vi säger så här. Så sorry. Ni får klara er själva. Har ni en att jobba på i alla fall? Jag är lite nyfiken på hur ni har byggt det. Vad har ni använt för teknik? Lite nördgrejer. Kom igen. Jag kan dra det då. Vi bygger det i Python och Django. Och för att komma igång snabbt så har vi använt ett framework som heter Pynax. Som är en sorts start framework för Django, så man väldigt snabbt kan få upp en grundplåten till en sajt. Och sen så kör vi på precis som alla andra kör Twitters ramverk för frontenden. Och sen så kör vi på så här old school SQLite 3 databasfil för att kunna versionshantera databasen för tillfället medan vi utvecklar. Så det är tekniken. Hur ska startup-jobb funka just för dig? Jag menar, du jobbar ju tydligen på någon form av företag. Ja. Och Anton till exempel, Super-Anton, han har sina egna sidoprojekt. Hur fungerar det här i er företagskultur? Så tanken är så här att se till att folk som redan har ett jobb de trivs med också vågar registrera sig på sajten och bli tillgängliga. Och jag tror att... Alltså, på ett sätt så kan det ju vara en nackdel då, eller en fördel för arbetsmarknaden om det blir mer lättrörligt mellan startup. Men framförallt är huvudsyftet att få in folk som inte har tänkt tanken innan att jobba i startups och göra det. Om man tittar på universiteten idag till exempel, så från dag ett när man börjar på universitetet så blir man hårdpepprad med budskapet att man ska jobba på HiQ eller Saab eller Ericsson eller Semcon eller någon av de här dinosaurieföretagen som tar unga arbetskraft och gör dem till gamla gubbar på 2 år. Då är det verkligen där som startupjobb kan göra en riktigt, riktigt bra insats. Inte bara för de här människorna som kan jobba i mycket bättre kreativa företag utan också för svenska tillväxten och samhället. Ja, för vi vet ju att startupbolag ofta startas av folk som har jobbat i andra startupbolag. Så att det blir ju en kulturspridning också. Kan och den här tjänsten, traditionella tunga industrin som föder startups. Den här tjänsten, vi kommer verifiera varje företag och certifiera dem som en startup. Så att HiQ och Ericsson gör sig, den här databasen som vi bygger upp av kompetens kommer vara helt oåtkomlig för stora företag. Det gillar jag. Det tycker jag är coolt att man verkligen så tydligt tar ställning för att det här är liksom den och vi den är enväldigt herrar över vem vi anser vara startup och inte. Så det funkar inte ens att komma med en jättestor säck pengar så här och säga liksom så snälla släpp in mig, utan ni kommer vara benhårda.
Eller? Vi kommer vara benhårda. Ja. Underbart. Jag är nyfiken ändå på mekanismen, för det är ju verkligen så att vi kallar er seniora teamet, det är ju för att vi vet vilken power ni har och vad ni har levererat innan. Jag vet ju hur mycket du har att göra, jag vet hur mycket du har att göra, du är mitt uppe i Twingly liksom så här. Men vad är det då som driver er att faktiskt avsätta den här tiden att åka hit här och lite grann på chans liksom bygga något nytt igen? Hur tänker du, Chompa? Ja, dels så gillar ju Martin. Jag har ju träffat han och umgås med han en del. Och när jag blev tillfrågad att vara med här så var det självklart. Om inte annat får träffa honom. Och sen så Annika gillar jag som fan. Och det är en rolig grej. Men framförallt, eftersom jag är freelancer normalt så blir man ju lite stagnerad. Man försöker, men alla kunder man har kanske inte vill ta de här stegen. Och då är de här vitamininjektionerna oerhört viktiga. Så att det blir att backa några år och fortfarande hålla sig igång. Och sen, jag skulle mycket väl kunna vända på det här också. Att jag känner att jag har inte tid att inte vara här. För att komprimera ett sånt här projekt i 24 timmar är extremt bra. Nu får vi ut den här och kan leverera en första version imorgon. Istället för att det drar ut ett par månader vid tiden och med massor med iterationer och kommunikation fram och tillbaka. Så att det är faktiskt tidsbesparande att åka hit och bygga en tjänst. Eller ännu värre att det inte blir av alls, ja, precis, vilket precis. Att det ofta händer. Ja. Jag tycker, jag vill ju ta chansen både att jobba med Tommy och Martin och lära mig nya grejer, men också det här att jag har en passion över att försöka driva fram en startupkultur och lyfta startupföretagen, därför att vi står ju i Sverige också efter liksom, vi håller på att få ett jätteskifte, och vem är det som tar över? Det är ju bara att se på hela Saab-affären nu till exempel. Vem är det som tar över arbetstillfällena om, inte imorgon men om 10 år? Vi måste ha nya företag. Absolut. Kan man inte säga att det har börjat trilla ner lite grann även hos etablissemanget? För nu har vi haft Vinnova, vi har haft Näringsdepartementet, ja, vi har Tillväxtverket på besök, visst, här idag. Ja. Så att jag tror det ligger väl i tiden. Men det man måste tänka på är också att det handlar om disruption av storlek. Idag så är det 36 000 personer sysselsatta bara i personbilsindustrin i Sverige. Hur många tror att vi har en personbilstillverkning kvar i Sverige om 10 år? Tveksamt. Och Amazon, som är världens största webbföretag, vad jag vet, är 34 000 anställda totalt. Och de gör en jäkla massa packaging och delivery och så vidare. Vilket betyder att vi behöver i Sverige jättemånga nya unga företag för att på något sätt ersätta det här bortfallet med de stora drakarna. För vi har en helt bizarr liksom, företags... struktur. I andra länder ser det ut som en pyramid och vi har någon slags timglasform så här. Men några där uppe, nästan inga i mitten och 800 000 enmansföretagare i botten. Jag är jättetacksam att ni är med och ser till att förändra den bilden. Tack så jättemycket. Ja, tack själv. Vi vill jättegärna uppmana folk också imorgon förmiddag att gå in och registrera sig på startupjobb.se. Mm. Och oavsett om du söker jobb eller att du är nyfiken eller att du har ett startup. Slipad. Ja, men lite säljare är du nog ändå. Ja, precis. Jag får ju möjlighet att koda för en gångs skull. Så har hon bonus nu, Chompa. Absolut. Ja. Och sen får massage ikväll. Ja, nacken då. Fantastiskt också att ni tar hit Rasmus. Kan vi få en bild på Rasmus igen och se om han fortfarande ser lika ut? Han är verkligen grym. Ja, så kan det gå. Ja, men det är härligt. Ni får gå och leta upp Rasmus igen. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Tack. Nu är det dags för dig och Petter att förundra oss igen. För det är ju så här, det händer mycket andra saker på Hasseludden än det vi ser här inne i Fuji och allt kodandet. Så att nu ska vi faktiskt kliva ut och träffa... Ja, vi ska se vad som händer bakom kulisserna på Hasseludden. Rulla bandet. Jag står här vid... Ja, med te. Hej, vem är du? Merci heter jag. Jag är hudterapeut och jobbar i lunchen idag. Trevligt. Kan du berätta lite om teerna vi smakar på här? Ja, vi har två sorter med japansk te. Grönt te och spirulina te. Det är två olika sorter. Och båda är japansk. Och det här gröna teet, det är rostade ris, olika sorter, örter. Och den andra, spirulina, den är mera med torkade bär i också. Så därför smakar de lite annorlunda. När ska man dricka de här teerna? Ja, det kan man dricka hela dagen om man vill. Det är
både man behöver väldigt mycket vätska, till exempel när man är i det japanska badet. Vi har ju 40-gradiga varmvattenkällor, vi har också bastu, och då behöver man mycket vätska, och te är väldigt nyttigt. Det är förstås vatten också, det är, för att lite varm te också ger inre ro, vätskedrivande, rogivande och förstås bra för kroppen. Jag tyckte bäst om den gröna, men så är jag ju väldigt förtjust i sencha-teer och sådär. Speciellt i sushi, det är en fin kombination tycker jag. Är du helt sönderstressad så finns det ju lösningar. Te fungerar bevisligen bra, som vi hörde. Man kan gå och sätta sig i badet om klockan inte hunnit bli 10. Och basta, det är ju aldrig fel. Kom ihåg att dricka vatten bara, om du inte har öl. Ja, man vet att det är ett hack man är på när man måste ropa in gästerna här och verkligen så kalla in dem. Men det här är kul. Det kommer att bli mer det här. Det här är lite grann temat, saker som också händer på Hasseludden. Så att vi kommer att... det kommer att bli mer sånt. Du och Peter har verkligen varit ute och gjort Hasseludden. Det är helt underbart faktiskt. Jag hade lite ångest i början att jag får inte kada någonting. Jag får inte göra någonting. Vad sjutton ska jag göra nu då? Men... vet ni vad? Det händer saker här. Inte bara här inne, utan i resten av stället också. Så om någon nu inte jobbar utan faktiskt tittar på det här, så ta en sväng. Allvarligt talat, ta en sväng. Mm. Och vi kommer fortsätta leverera den svängen för de som inte springer runt själv. Att jag var lite så uppjagad här, det var för att vi fick ropa in Björn Lilja. Välkommen hit. Tack. Kundo Björn. Yes. Ja, vi ska snart lyssna lite grann vad ni gör nu och... vad du har gjort innan. Och så har vi då Ted Valentin tillbaka i stolen igen. Du har precis varit och badat, va? Ja, precis. Syns det, eller? Ja. Det ser oerhört snygg ut. Vattenkammad. Ja, välkammad. Hur känns det nu? Nu har vi varit igång i 11 timmar. Hur känns det här? Det känns ju superspännande, tycker jag. Ja, jag måste gå runt mer och liksom kolla. Men av vad jag har sett hittills så... alltså jag kanske nästan känner att jag är kanske glad att jag inte bygger något i år. För att jag skulle typ kanske behövt skämmas, tror jag. För det är så otroligt hög nivå på grejerna, faktiskt. Många, många, många grejer som man ser faktiskt som är riktigt, riktigt spännande. Men du har inte riktigt bestämt dig än, va? Jag vill... Jag blev faktiskt lite... Jag har ju fortfarande gått och tänkt på att jag kanske ska göra någonting litet här på slutet. Men nu när jag tog en runda så blev jag ganska... avskräckt faktiskt, för det känns som att jag skulle bara skämma ut mig själv. Det är ingen fara, tror jag, i och för sig. Jag tror inte det behöver vara så roligt för dig, Ted. Men Björn, vi ropade precis in dig härifrån ditt team. Vad stod ni och pratade om nu? Vi gick igenom vad vi hade gjort så här långt och hur hade det gått och vad som var kvar. Och det var en del kvar, okay. Kan man säga. Care to share? Vad har ni gjort så far? Vi bygger en turneringsapplikation för att sätta upp utslagsturneringar egentligen. Om man vill spela StarCraft eller något distribuerat spel så ska man liksom lätt kunna få mejl att nu ska jag möta dig och du ska möta honom och så vidare. Och så rapporterar man in resultat i det här. Så att, och som vanligt då så har vi valt en helt ny teknologi som ingen hade jobbat med. Backbone, ett JavaScript-ramverk. Så att, jag var rätt trött de första 6 timmarna. Jag kom ingenstans. Men nu... har det lossnat. Nu har det lossnat. Varför valde du en Backbone, det är den Twitter... Nej. Jag vet inte, men det är ett sånt här så att i princip allting sker på klientsidan liksom. Så just det. Att, vi har ett lättviktigt API i Ruby on Rails. Jag får att det är det som Twitter har utvecklat och open sourcat på något sätt. Ja, så kan det vara. Ja. Det stämmer det faktiskt. Ja. Du har helt rätt. Ja. Ja. Men Björn, hur mycket kan du ta med dig? Okej, nu gör du ju samma sak igen, det vill säga börja från scratch. Men hur mycket av erfarenheterna från första året till exempel? Vi har inte lärt oss någonting, kan jag säga. Vi tog på oss för mycket i år igen. Nej, men det är ju verkligen erfarenheten gång på gång. Att man tror att man ska hinna med sig hela mycket och man hinner nästan ingenting. Vad är det man brukar säga? Att göra samma misstag 2 gånger, det tyder på att man är envis och det är en bra sak. Att göra det 3 gånger, då är man bara dum i huvudet. Ja, vi är dumma i huvudet. Nu är vi så många också, vi är 6 pers. Så att, det märks i början att det var svårt att liksom koordinera ihop den här arbetsinsatsen. Men nu rullar det på som tusan. Men vänta här nu, 6 pers. Ja, känner ni att det är en nackdel för er att ni är 6 personer? Ja, det är en eller 2 för mycket. Ja, det är så. Ja. Eller nu rullar det på bra, men alltså första tiden så satt jag hälften och bara väntade på att de andra skulle göra klart. Ja, okay, ja. Ska du berätta varför jag studsade till, Ted?
Nej, hur menar du? Nej, men Ted var ju stenhård när vi satt och tittade på de inlämnade bidragen här och teamen och sånt. Så var du stenhård och tyckte att inte mer än 4, tror jag. Jag tror det. Det var nog det jag sa faktiskt. Ja. Jag ska tycka att det är en ganska rimlig regel. Ja, faktiskt. Men varför blev ni 6 då? Alltså vi var egentligen ett gäng. Det här teamet är ju 3 från det gamla kundoteamet och så 3 Valtech-kollegor. De är också ett ganska starkt gäng. Så vi liksom gick ihop och tyckte att vi ville göra det tillsammans. Och efter att vi hade gått ihop, då kom den här femmanna-gränsen upp. Så då frågade vi och då var det tydligen okej ändå. Då. Ja. Men du gillar också att jobba i små team? Ju fler kockar, faktiskt. Ja. Jag tycker det ligger någonting i det. Men samtidigt så får man ju vara realist. Det är 24 timmar. Och har man liksom ett komplext system eller väldigt många olika delar, då förstår jag. Då behöver du mer hjälp. Det stämmer. Men för att försvara oss lite där, vi bygger alltså ett API, en webbapp och en iPhone-app. Ja, det är ju det. Så att det är ett ganska ambitiöst projekt. Ja, det är bra. Får man kasta in ett element till i det här bara för att göra det ännu värre? Jag tycker ni ska gå och prata med Marcus Andersson som vi pratade med här innan idag, som bygger det här handikappsystemet lite grann för att se till att man rankar ihop folk på ett vettigt sätt och att man kan jobba med handikapp. Han bygger det nu för squash, tror jag, just för att man ska få ett handikappsystem i squash. Just det. Ja. Vi var på honom om att han skulle ha ett API så man kunde jacka in det i Wordfeud, men man kanske ska jacka in det i... Ja, det har varit perfekt. Ja. Det får bli efter imorgon. Yeah. Okay. Kommer ni bli klara med någonting till klockan 12 imorgon? Nu ser det bra ut, tycker jag ändå. Alltså, det är fortfarande sjukt mycket kvar. Man vet ju att natten är inte så produktiv så. Liksom. Men vi har nästan grundflödet på plats, kan man säga. Hur disponerar ni tiden i natt? Kör ni ända in i kaklet? Eller? Nej, jag tror inte det. Jag ska sova 6 timmar, har jag bestämt. Så. Varför? För jag blir så jävla grinig annars. Det kommer inte vara något kul imorgon. Du kan inte bli grinig, Björn. Försök. Jag kan bli grinig. Okay. I alla fall oproduktiv och jävligt tråkig. Kan Vi är lite nyfikna på kundoresan. Ja. Vad hände från det att ni lämnade 24 Hour Business Camp fram till idag med kunder? Hur gick resan till? Ja, vad har hänt? Alltså första året, eller nästan 1,5 året, så satt vi ju, jag tror först var söndagkvällar och sen måndagkvällar. Satt vi 5 timmar, 4 pers, och kodade i princip bara liksom. Så det var första året. Det var ganska tråkig period. Alltså vi drevs av att vi fick in jättemycket gratiskonton och så att vi såg att det hände saker. Men det var liksom tung period, trötta kvällar. Och sen i samband med att jag bytte jobb och kom tillbaka till Valtech en runda till så började jag jobba deltid. Emil jobbade redan deltid så då flyttade han över sin lediga tid till kunder. Då. Så då hade vi 3 mandagar per vecka och så har vi kört nu fram tills förra veckan. Och nu kör vi heltid. Och nu är det fest. Yes. Nej, nu håller vi pengar fram tills mars och synar kassan. Så, ja, okej, okay. Så ni har inte bokat in privatjet och sånt? Nej, det är inte givet att vi överlever, men vi borde klara det. Är det mycket bordshockey och pingpong på kontoret och sånt? Nej, vi vet inte. Vi har precis fått vårt kontor. Vi hyr ett rum av Triggerfish, en liten webbbyrå. Jag tror de är 12-15 pers. Någonting. Så att, vi får se vad det är för gäng där, helt enkelt. Och nu har ni ju vuxit organiskt fram till nu. Vad händer nu? Kommer ni att försöka leta kapital eller ska ni fortsätta växa organiskt? Eller? Alltså helst organiskt. Det vi försöker med nu är Norge. Och då syns det jättetydligt vad som händer när man saknar kontaktnät i sociala medier och sådär. Yeah. Vi har ju levt jättemycket på Twitter. Alltså jag skulle faktiskt våga säga att Twitter är vår enskilt viktigaste sälj- och marknadsföringskanal i Sverige. Och det tycker jag är lite coolt liksom. I Norge har vi ingen susning och då är frågan om man inte behöver ha en anställd där. Liksom. Men vi får se. Där har vi en konkurrent också, vilket vi nästan tycker är lite kul. För då finns det liksom en medvetenhet och lite så här, man måste inte förklara för alla vad det är för någonting. Liksom. Jättebra. Ja, det känns bra. Så vad är angreppsplanen för att få det att funka i Norge då? Börja twittra som galningar eller? Ja, delvis faktiskt. Alltså, de få vi känner i Norge. Vi har gått igenom alla de följer och som följer dem. Och i princip kartlagt vad det är för människor, vad de jobbar, mejlat dem. Börjat leta bloggar. Liksom. Det är en ganska seg process. Sådär. Men vad gör man? Fattigmans PR liksom. Det blir mycket snicker, slita mycket skosulor, fast digitalt då istället. Ja, precis. Precis. Ted, du är också ute på en resa här nu med Tripbirds. Det stämmer, ja. Försöka go big liksom så. Ja. Växla upp.
Ja, du sätter inte den på min dator. Ja, jag funderade på att göra det. Jag tittade bort någon gång. Jag skulle ha planterat den i förväg innan, men... Nej, du får håll i den. Det är Chippards. Ja, det är en jättesnygg logga, men jag vill ha den. Jag förstår det. Ja, nej, men det är en ny resa för mig, absolut. Jag har ju varit, vad ska man kalla det, liksom, ja, ensam med stark liksom, filosofi och bara bygga egna projekt. Sen jag började 2004 med liksom, ja, gick min första introduktionskurs i programmering, så har det varit liksom en one-man show ganska mycket. Så att, men nu är vi, ja, jag har ett företag med 7 anställda då. Sen ett par veckor tillbaka så är vi 7 pers. Och ja, har ett kontor i Gamla stan. Och ja, det är liksom ja, en konventionell startup. En konventionell startup. Det är helt fint. Alltså. den kommer vi att hugga in i stenen. Fan vad fint. Ja. Det säger en hel del. Gör vi en tweet på den direkt, konventionell starten. Men Ted, ni försöker också gå ut brett nu. Liksom. Det är ju inte bara Sverige det handlar om. Känner ni av lite grann de smärtorna som Björn berättar? Att helt plötsligt så står man lite grann, ja, du har ju i sig lite kontakt, men ändå, det är skillnad. Alltså lite grann, fast inte riktigt på samma sätt. Jag förstår absolut hur det är för er. Men ni är ändå ganska mycket, ni agerar på något vis lokalt. Och liksom det är, man ska helst prata kundernas språk och kanske sådär. Man ska sälja och allt det där. Och vi, alltså Chippards är ju en global tjänst som bygger på Facebook och Foursquare och Instagram. Och liksom piggybackar ganska mycket på men Foursquare, alltså Instagram. Så att det... Vi har inte riktigt det. All kommunikation sker på engelska och det är inte så mycket så. Däremot märker man självklart att när vi till exempel släppte vår liksom teaser-sida, vår sign-up-sida där man kan få liksom lite häftig data och sådär, så är det ju självklart så att 1000 pers signar upp på några dagar, men det är ju 950 är ju från Sverige, så så är det ju. Liksom. Det var det jag så det är ju utmaningen, absolut. Så, att, så det ska bli jättekul. Men det är roligt. Liksom. Det är kul att försöka tänka liksom att man inte, att vi, ja, kopplingen till Sverige är egentligen ganska, vi har vårt kontor i Sverige och vi, de flesta som jobbar är svenskar på vårt företag, men that's it liksom. Vad är största skillnaden för dig nu då? Det måste vara jättestor skillnad över att köra helt eget race. Ja, absolut. Nu liksom det är ju väldigt stor skillnad. Ja. Till att börja med så, jag programmerar ju inte på Chippards. Ja, okay. Så det är ju en jättestor skillnad. Och du var chef liksom, eller? Jag är vd, kallas det. Nej, då programmerar man inte, jag vet. jag vill ju gärna koda lite ändå, sådär, men det är frustrerande tycker jag. Jag menar, det är också, alltså det är ju... Det är ju, jag kan ju tycka att det är kodarna som har det roligaste jobbet, det tycker jag nog. Hoppas jag att de tycker också liksom. Och ja, min roll, det är ju test, det är hästgörat. Ted, när ni bygger en startup så här, så mycket kring externa tjänster, finns det någon backup-plan när Facebook bestämmer sig för att nej, ni får inte göra det här, eller när Instagram går under för att något nytt kommer eller vad det kan vara? Nej, men som sagt, vi bygger på flera olika tjänster, så att det är ju ett sätt att sprida liksom, sprida riskerna, kan man ju säga, absolut. Alltså vi bygger bland annat på Govalla, och vi bygger då en social resesajt. Och det är ganska kul, för Govalla gjorde ju en pivot här för 1,5 månad sedan och blev också en social resesajt. Så att plötsligt blev Govalla liksom en konkurrent lite grann då till oss. Vilket var lite lustigt. Och så. Men som sagt, vi sprider ut, vi bygger på flera olika. Så att det är inget jätteproblem så. Men det är ju en utmaning självklart. Att framförallt Facebook är ganska svårt att bygga på. Det rör sig mycket där. Det rör sig väldigt mycket på Facebook. Mm. Vilket man också måste säga är ganska fantastiskt. Att Facebook är så stora och ändå så liksom, att det händer så mycket med deras API och kommer nya grejer. Så att det måste man ändå säga fantastiskt. Men det är också lite knepigt att bygga på Facebooks API. Det tror jag de flesta är överens om att det kan vara. Du är ju väldigt fascinerad av Facebook, känner jag, när vi pratar. Det är absolut. Mycket idéer som föds därifrån. Ja. Nej, men jag, som jag nämnde här igår, liksom, ja, men beyond Google, jag försöker tänka, jag vill inte alls tänka Google nu. Jag vill lämna Google.
bakom mig mentalt. Liksom. För det, jag har ändå tänkt Google sedan 2003-2004. Liksom. Men nu känner jag liksom att jag vill inte alls tänka så. Och då menar du Google som trafikkälla till tjänsterna du byggt? Ja, framförallt. Ja, ja. Precis. Att, jag hade någon diskussion med någon här ute om det. Just att det problemet när man tänker Google är att man, det är lätt att tänka just inte så här besökarna som använder Google, utan man bygger för Google. Och det kan jag själv känna att jag delvis har liksom gjort mig skyldig till, att man bygger tjänster. Liksom, man tänker att ja, men istället för att göra tjänsten 10% bättre för användarna, så gör tjänsten 10% bättre för Google. Förstår du vad jag menar? Och det är ju egentligen ganska tråkigt. Trots att Googles mantra hela tiden är att bygga för användarna. Så ja, visst, men det blir ändå så. Man ser 80-90% av trafiken kommer från Google. Kan jag liksom få mer trafik den vägen? Men i slutändan så är det ändå ett nollsummespel. Liksom, ganska mycket trafiken från Google. Och det som är schysst med att bygga för liksom sociala medier eller Twitter eller Facebook är att det är liksom, man bygger det för riktiga, alltså får man likes, även om man bara, en enkel sak som att få likes på sin Facebook-sida, det är riktiga människor man bygger för, det är riktiga relationer som det bygger på, så att det är egentligen man bygger för människor. Jag tycker det är jättebra. Det kan väl kunder i allra högsta grad identifiera sig med också. Onekligen, alltså, ja. Det har varit lite av en jobbig resa. Liksom. När vi började, vi tyckte att vi byggde en cool produkt. Vi förstod ju inte att vi skulle bli experter på kundtjänst och hur människor beter sig. Sådär. Vi har verkligen fått se jättemycket av arga kunder och hur människor blir glada kunder och liksom dåliga företag som missköter sig liksom i sociala sammanhang. Men inte kunder som varit arga på er, eller hur? Nej, inte på oss. Men ni har ju kunder på egen. Ja, vi äter absolut också. På egen hund. Det får ju konstigt att ha kunder på kunder. Liksom. Vi kör gett satisfaction på kunder. Ja, det har varit helt fantastiskt. Alltså, första 1,5 åren så nästan all vår nyutveckling kom den vägen. Okej, okay, wow. Så att nu har det lugnat ner sig lite grann, för nu har vi ganska bra koll själva. Mm. Liksom, men, Ni måste ju ha hur många success stories som helst också som ni kan plocka fram ur hatten. Alltså på hur arga kunder har vänt och blivit glada kunder. Ja, och vi har en liten sån här en lista med liksom inlägg som vi liksom checkboxar. Så här, den här sparar vi liksom för i reklamsyfte framöver. Så här, titta så bra det kan bli. Så. Mm. Ligger den här evighetslånga tråden på SMHI på den listan också? Eller? Nej, inte den. Men däremot en annan tråd på SMHI. Någon som svarar att hans dator börjar röka när han går in på deras sajt. Inte ryka utan röka. Och då svarar SMH ganska roligt, nästan lite fräckt. Yeah. Och den där blir superviral. Yeah. Så att den får ju över 1000 besökare på bara några timmar. Jag ringde upp SMH och sa det. Den här har gått viralt nu. Och han bara, oj, jag hoppas han inte tar illa upp. Så här, ja, det är ju dags att tänka på nu. Det var ett bra svar, tycker jag. Det var ett jättebra svar. Ja. De verkar nöjda själva. Mm, det blev så. Ja. Inte fullt lika bra svar i den här tråden om öppna data på SMH. Men nej, ja, vi har sagt till dem att vi har coachat lite, så jag hoppas det blir bättre snart. Vad mysigt det var att snacka med det här gänget. Jag vet inte, ska vi fortsätta längre eller? Ja, varför inte? Ja, du börjar se lite trött ut. Jag börjar bli gammal nu, vet du. Eller hur? Nej, men så här, en viktig sak, Ted. Idag så har vi ju haft Vinnova, Näringsdepartementet och Tillväxtverket här. Hur känns det för dig att de kommer ut hit här till det som ändå är någonting som du började med din själ och ditt hjärta? Ja, det är en intressant fråga faktiskt. Jag har ju liksom byggt ganska mycket av mitt entreprenörskap på att man är lite kanske en outsider lite i de där sammanhangen. Så att så det är lite intressant faktiskt, men det känns ju bra. Alltså det är väl kul. Det är väl jättebra. Det är väl roligt om det är jag tycker det är jättekul att de är här. Alltså det är väl jätteroligt. Mm. Nej, jag trodde inte du skulle känna dig hotad. Det var inte så jag menar, utan mer att det känns kanske lite grann som att som ännu ett tecken på att tiderna förändras lite. Ja, men kanske det då, eller? Ja. Känner ni att kunder blir tagna på allvar? Ja, så det jag tycker senaste halvåret så har ju vi trodde nog för länge sedan att nu känner ju nästan alla i liksom IT-Sverige till oss, men så var det ju inte alls. Bara den här lilla bubblan liksom där alla känner alla sådär. Men vi har märkt ganska tydligt liksom uppsving nu att folk ändå vet vilka vi är och ungefär vad vi gör. Så att,
Och att även de små företagen och de små sammanhangen kan göra skillnad på ett annat sätt idag. Jag tyckte det var mycket de vibbarna jag fick av myndighetssverige när de kom ut och hälsade på här idag. Att det var lite grann så, wow, det här är... Ja, nej, men det är stort. Men har ni läst The Lean Startup? Eric Ries. Nej, jag har faktiskt inte. Är det bra? Jättebra bok, verkligen. Okej. Okay, det anammar ju verkligen det här konceptet. Stenhårt, okay, liksom att... gå ut och validera saker jättetidigt. Liksom, så här. Ja. Det är, verkligen läs värdbok. Den är inte så tjock heller. Så att det... Vi frågade gänget som satt här innan då, som ju också är gamla startup-människor verkligen, med Martin Källström och Chompa och Annika Lidne. Vad det är som driver dem att göra den här resan en gång till. Och nu är du ju inte här med Kundo. Nej. Utan nu är du här och gör något. Alltså ni är mitt uppe i Kundo och nu är du här och gör någonting annat. Ja, det är intressant tycker jag faktiskt också. Ja. Ja, men man ska ärligt talat säga att vi har liksom svurit nu fokuseden här ett år framåt. Så att det här är mer, om inte någon av de andra tre kan ta det här vidare, då blir det inte det här något för oss. Utan vi måste fokusera nu. Så är det bara. Men det här är ju kommer det ni bygger liksom kunna... Hur kommer det krävas vidareutveckling, eller kommer det vara någonting som verkligen kan bara rulla i ett år av sig självt när det är byggt klart? Det här tilt-up, eller? Ja, det som ni bygger nu. Ja, jag tror det. Ja, för det kan ändå vara en målsättning tycker jag. Att, men man kan ju faktiskt försöka bygga någonting då. Ja. Jag tycker bara, mycket beror på hur man känner när man kommer efter klockan 12 imorgon. Liksom. Var vår antaganden hyfsat okej? Okay? Känns den kul och bra att bygga vidare på? Eller är det bara så här, det här vill vi slänga? Och känns det bara lite kul, då kan man ju lägga några timmar extra för att slipa på det där man inte har hand. Det gör vi gärna. Ja. Men inga måndagkvällar. Man ska inte glömma bort, tycker jag, liksom att... För det, 24 Business Camp handlar ju delvis om att det ska komma nya företag. Så där. Men i grunden så handlar det ju om att det ska vara roligt. Mm. Liksom. Så att jag känner ju också lite så här att ja, men jag har, du vet, mitt företag nu och jag borde egentligen... Men sen känner man så här, det är ju så himla kul. Alltså det är, man borde ju, det är nästan som att man skulle bara kunna... slita häcken av så här och jobbar 24 timmar i sträck bara för att det är kul. Ja. Period. Liksom. Du har ju redan dubbat det till kärleken till koden en gång. Ja. Liksom, ja, men visst, kärleken till hackandet. Vad det är. Jag tycker det är vackert. Det är bra. Ja. Det känns också. Det sitter i väggarna här. Det är många som... Och vi har ju Boleanders. Ja, här är ju väldigt många som är riktigt tunga etablerade mitt uppe i någonting annat som åker hit och tar en liten hjärnpaus eller något liksom, och gör någonting helt annat. Det är som att åka på skidsemester typ. Det är en väldigt intressant hjärnpaus när hjärnan går fullt i 24 timmar, men jag förstår precis vad du menar. Jo, men är det inte så? Så är man mitt uppe i någonting där hjärnan alltid går på högvarven, då kan man ju inte bara stänga av, utan då måste man ju bara göra någonting annat för att hitta någon slags avkoppling liksom. Är det inte så? Eller funkar det inte så för dig? Avkoppling, det är antingen att åka snowboard alldeles för snabbt eller... så gör man någonting. Man bygger någonting. 1.0 direkt och så kör man vidare sen. Så det här är perfekta stället på det viset. Ner, lite skönt bad, lite uppmjukning av musklerna och sen sätter man sig så här och kör. Så absolut. Ja. Koll och få nördar fast på spa. Ja. Det var en annan fråga som kom upp lite. Vi hade ju DN här idag. Jag vet inte om de är kvar fortfarande. Mm. Men de var ju lite, de letade ju lite efter en vinkel på det här. Och vinkel man gärna väljer är den här lite så här. De frågade, känner ni till, de har frågat mig lite så här, kanske inte får säga, men så här, känner du till några hacker som träffas i hemlighet och kodar på nätterna och liksom så här riktigt nöje så där. Men och jag är så här, nej, men jag vet inte om jag tycker att vi är så nördiga här. Och, eller är vi liksom, är vi ett gäng nördar? Eller är vi bara vanliga företagare och kreatörer? Och liksom, alltså, jag vet inte. Vad tycker ni? Liksom? Är vi... Jag tycker att det är ganska blandat. Alltså, du kan ju hitta liksom, personen som verkligen bara tycker att kod är roliga. Liksom, och inte är så intresserad av affärssidan av det. Och så hittar man sådana som dig som är mycket, mycket mer intresserade av affärssidan av det. Så jag tror liksom det är det gemensamma intresset vi är här för. Men sen tror jag folk är ganska liksom spridda kring det. Liksom. Ja. Men storyn blir lätt kring hackers. Blir rätt så, Lisbeth Salander och det ska vara liksom stripigt hår och mörk sminkning och liksom bleka människor som dricker Jolt Cola på natten. Liksom, och så. Men jag vet inte om det... Nej, det här är lite trendigare än så. Men det är ju en liten story. Jag menar nu, jag har en klädkollektion på Lisbeth Salander. Okej. Som börjar säljas 15 december
Ja. Varför jag vet det frågar man inte. Men ska stå först i kön. Kanske. Absolut. Vi kanske ska köra en version av 24 Business Camp som är faktiskt ett riktigt på det temat då. Där vi kör bara en mörk källarlokal bara. Joltkola. Ja, och joltkola. Superhemligt. Och Dena är den enda inbjudna. Just det, precis. Allt för att mata dem. Bara liksom ett alias på alla deltagare. Men jag tror jag kan svara på din fråga ändå faktiskt. Men jag ska säga tack så jättemycket till er först. Ted Valentin, mannen, myten, 24 Hour Business Camp-grundaren och Björn Kundo Lilja. Tack så jättemycket för att ni kom och pratade med oss. Kundo Lilja, härligt. Ja, du får döpa om det. Men så här är det nu. Du frågade, Ted slutade med att fråga, är vi så konstiga egentligen? Och jag tror att vi har ett klipp som kan visa att vi faktiskt är ganska konstiga. Så att rulla bandet. Vilket av dem är konstiga båda två? Björn undrar, vilket av dem är konstiga båda två? Ja, det som du är med i. Nej, det är som... det är som Martin är med i. Vi har då en match här mellan Björn Falkevik och Martin Källström i odefinierad brottning på Hasseludden Yasuragi. Grejen är att när man fan är på ett jävla hårt parkett, Gabriel, vi är ju kasta varandra. Vi är ju skitont. Ja. Vad är det här? Ja, det blir inte mycket konstigare än så, eller hur? Faktiskt inte, men det ska ju de till också. Ja. Vi kanske har något ännu konstigare som kan toppa, så häng kvar en liten stund till. Men först, vad är det som händer i natt, TDA? Det är alltid lika spännande. Det här är ju tredje gången 24 Hour Business Camp händer, och natten, det är ju brytpunkten. Vilka går och lägger sig, vilka jobbar vidare, vilka kan inte riktigt släppa det. De vet att de borde sova, men... sitter en stund till. Vilka väljer att sova för att de ska klara av sista spurten innan pitcharna? Vilka kommer att se döda ut under pitcharna? Och vilka kommer att somna på bussen hem? Det här är ju den spännande biten. Och gå här bland alla de här människorna när de ska försöka få ihop det sista. Det är underbart. Mm. Den stämningen. Kommer du vara vår man i Fuji i natt, eller? Eller ska du gå och sova? Jag kommer nog vara här. Mm. Det är kul. Och sen i morgon bitti så hänger ni på lite grann nere vid frukosten, så att vi har någonting att visa upp klockan 9.30 när vi kör nästa sändning här. Så klockan 9.30 är det dags här igen, och då kommer vi att ta ett svep ifrån frukosten där de får berätta hur det gick i natt. Du fångar dem naturligtvis. Vi kommer att ha gäster, förhoppningsvis så kommer Johan Jörgensen från Internet Discovery Day och vara här och prata lite grann. Och JP Johansson som körde X-Dev Camp, alltså den här alternativa eller syskonkampen till 24 Business Camp, som blev ett resultat av att tyvärr inte alla fick plats här. Och då gör man som man ska göra, då kickar man igång någonting själv. Helt rätt. Ja. Så de rullade helgen inför det här, fredag, lördag, söndag, och vi har till och med någon deltagare här nu. Så att hoppas att de är här och pratar lite grann om det. Häng med oss på Twitter naturligtvis, hashtaggen 24HBC. Vi finns på Facebook, gruppen heter 24HBC. Och det var väl ungefär det för ikväll, va? Ja. Ja, förutom då att vi ska avsluta med det konstigaste hittills. Njut. Då gör vi det. Rulla bandet. Fisk fotpeeling var... Du menar de där fiskarna där? Att jag suttit med fötterna i och blev nafsade på i 20 minuter. Ja, kan du ge ett betyg? Alltså, som upplevelseräkning var ju faktiskt väldigt spännande. Det var ju som att sitta med fötterna i en soda stream ungefär. Det var ju liksom så här,
kittlade något fantastiskt. Eller jag är rätt kittlig om fötterna. Som hälsoupplevelse då? Helt klart i mitt spår. Framförallt att man kunde sitta och dricka öl samtidigt. Jag måste säga att foten faktiskt blev lite pilad. Jag tror inte att det syns alltså. Vi har inget att genomföra i. Den är extremt len. Så om det är någon som har så här fotfetisch på lena fötter, då kan jag rekommendera den här behandlingen.